God morgon, god morgon. Välkomna till Haga-initiativets frukostwebinarium. Vi kommer idag att presentera en rapport. Bolag på börsen höjer ambitionerna. Fler företag sätter klimatmål. Och den här rapporten har vi släppt i ett antal år. Och vi kommer att klara 8.45. Vill ni twittra, gör gärna det under hashtag Haga22. Vi kan ta nästa bild. Vi som arrangerar det här webbinariet heter Haga-initiativet och det är de här företagen som är med. Vi har en strategi att hålla oss under 1,5-gradersmålet. Våra klimatmål ligger i närheten av att mer än halvera utsläppen till var tionde år eller netto nollmål som vi satte till 2030 för ett antal år sedan. Och det är därför vi också undersöker hur stora bolag på börsen agerar. Och i tider som dessa, när det ser svårt ut att nå 1,5-gradersmålet från politikens sida och från ländernas sida i COP 27 så har detta framkommit, så är det än mer viktigt att företagen håller fast vid 1,5-gradersmålet. Nästa bild, tack. Så här ser upplägget ut idag. Vi kommer få en presentation av rapporten från mina kollegor Malin Redmo och Karin Gränsbo. Sen kommer vi ha ett panelsamtal med några av företagen utav de som är stora bolag på börsen som ingår i large cap, både Swedbank, Peab och JM, som kommer att svara på hur de agerar kring klimatmålen och utmaningar och möjligheter. Och sen kommer vi slutligen få faktiskt en kommentar också från Åsa Persson som är forskningschef på SI, som kommenterar resultatet i förhållande till COP 27 och de utmaningarna som finns. Så jättekul att ni är med på detta korta och tidiga morgonwebinarium. Så vi kan ta nästa bild. Vi har ju som sagt undersökt de stora bolagen på börsen sedan 2020. Då kom vår första rapport, 2021 var andra. Och sen så i december förra året, då undersökte vi även scope 3. Och nu i år så har vi undersökt både scope 1, 2 och 3 och tittat på hur många företag är det som halverar varje årtionde. Det är det som är bakgrunden till vad vi har gjort. Och nu har vi som sagt för första gången slagit ihop scope 1, 2 och 3. Däremot i rapporten kan man dela upp det och se det i två delar. Och vi har satt trafikljus på vilken kategori man hamnar i. Jag kommer mot slutet sen när Caroline och Malin har dragit detta faktiskt säga hur jag tror att det kommer se ut framöver. Och det är positivt att se vilken otrolig fart det här har med att sätta egna klimatmål som faktiskt är mer ambitiösa än politiken. Men nu ska ni få höra om rapporten. Så varsågod, Caroline Gränsbo och Malin Redmo, mina kollegor, att presentera rapporten. Oh, tack Nina. Ja, ambitionsindex 2022. Vi undersökte 128 bolag som är large cap, det vill säga stora bolag på börsen. Rapporten färdigställdes i oktober och de företagen som kategoriserades som gula, röda eller svarta i det här trafikljuset har kontaktats under perioden för att komplettera ifall det är någonting vi missat. Vi har kollat om företagen har halverat varje årtionde och eller om de är anslutna till Science Based Target, 1.5 degree target. Vi kan gå vidare. Vi har delat upp den här rapporten i två delar. Så ena delen är scope 1 och 2 och den andra delen är scope 3. Så vi har delat upp dem i två olika kapitel egentligen i rapporten. För scope 1 och 2 så har de kriterierna för de olika trafikljusen som vi har satt in bolagen i sett ut så att de som fått grönt ljus i scope 1 och 2, där har bolagen mål om att halvera utsläppen varje årtionde. För gult ljus så har bolaget tydliga mål men halverar inte varje decennium. För rött ljus så saknar bolaget tidsatta klimatmål eller minskningstakt med siffror. Och för svart ljus
så saknar bolaget klimatmål helt och hållet. Det är 84 bolag som har fått grönt ljus i skop 1 och 2 i den här undersökningen, det vill säga 66%. 20 bolag har fått gult ljus i skop 1 och 2, det vill säga 16% av de 128 bolagen. 12 stycken bolag har fått rött ljus i skop 1 och 2, vilket utgör 9% av de totala bolagen. Och 12 bolag har fått svart ljus i skop 1 och 2. Det vill säga 9% av de 128 bolagen. Totalt ser ni det uppdelat så här. 66% har fått grönt ljus, vilket är mer än hälften och väldigt många ändå. Om man ser den här uppdelningen så blir det väldigt tydligt också hur många som har fått grönt ljus och hur liten del det är egentligen som inte uppnår de här kriterierna som vi har satt upp. Och även den här bilden ser vi som ett ganska positivt resultat, att det är många bolag som har stora och starka ambitioner. Vi kan gå vidare. Ja, så då har vi som sagt då andra kapitlet i rapporten där vi har kollat på scope 3, där vi har lite annorlunda kriterier för att få de olika trafikljusen. Så för att få grönt ljus så måste bolaget ha kvantifierbara mål om att halvera utsläppen i skop 3 varje årtionde. Och bolaget redovisar och har minskningsmål för de väsentligaste utsläppskategorierna. Alternativt är ansluten till Science Based Target, 1.5-degree target. För att få gult ljus så måste bolaget redovisa skop 3 för de mest väsentliga utsläppen. De har tydliga mål, men de halverar inte varje decennium. För att få rött ljus så innebär det att bolaget redovisar skop 3, men inte för de mest väsentliga utsläppen i skop 3. De saknar tidsatta klimatmål och eller saknar minskningstakt med siffror. För att få svart ljus så innebär det att bolaget saknar mål och redovisar inte i skop 3. Och då visar resultatet att vi har 48 bolag som har fått grönt ljus i skop 3, vilket motsvarar 38%. Vi har 22 bolag som har gult ljus i skop 3, vilket motsvarar 17% av de undersökta bolagen. 34 bolag har fått rött ljus i skop 3, vilket motsvarar 27%. Och 24 bolag har fått svart ljus i skop 3, vilket motsvarar 19%. Och här ser vi då uppdelningen. Så det är trots allt den största tårtbiten är gladligen den gröna kategorin. Det är många som har fått grönt ljus. Men vi ser ju också ett jättestort utvecklingspotential. För det är ändå majoriteten av bolagen som inte har halveringsmål i skop 3. Och vi ser att det är en marginell ökning av företag som inte har klimatmål jämfört med förra året. I år är det 9% av företagen som inte har några klimatmål och förra året var det 7%. Detta tror vi framförallt kan förklaras av att det är 32 nya bolag på listan över stora bolag, large cap, som vi har undersökt, som inte har varit med i tidigare granskningar. Och därför inte heller kanske kommit lika långt i sitt klimatarbete. Och för att avsluta min del på en gladare ton så ser vi att det är 47 bolag som har fått grönt ljus, alltså har halveringsmål i hela värdekedjan, vilket motsvarar 37% av företagen. Vi har även i den här undersökningen kollat intresset för Science Based Target Initiative som vi ser växer bland alla bolagen. Totalt är 28 av de här 128 undersökta bolagen anslutna till Science Based Targets 1.5-degree target. Det motsvarar 22%. Tre bolag är anslutna till Science Based Target 2-degree target. Och 26 av 128 bolag är så kallade committade till Science Based Target, vilket innebär att deras mål ännu inte blivit godkända men kommer med stor sannolikhet bli det inom 1-2 år.
71 bolag är inte anslutna till Science Based Target alls, men flera av de bolagen har ändå fått grönt ljus längs hela värdekedjan. Vi kan gå vidare. Här ser vi hur förändringen har skett över tid när vi har gjort den här undersökningarna, ambitionsindex. 2020 när undersökningarna började så fick 20% av bolagen grönt ljus i undersökningen. 2021 fick 39% grönt ljus och i år så har 66% fått grönt ljus. Det innebär att 2-3 bolag har fått, eller 3 gånger fler bolag har fått grönt ljus i år. Vi ser att den här trenden är väldigt, väldigt positiv och vi tror att det kommer att bli fler bolag som kommer att bli gröna kommande år i de här undersökningarna. Och att kunna se de här över tid är ett fantastiskt resultat. Vi kan gå vidare. Vi har också kollat, vi gjorde ju som sagt som Nina nämnde en undersökning 2021, i december 2021, där vi kollade de stora bolagen på börsens ambitioner i scope 3. Där fick 34% grönt ljus i den undersökningen jämfört med årets undersökning där 38% har fått grönt ljus i scope 3. De är lite svåra att jämföra de här egentligen då vi har lite olika scope, men sammantaget vi så ser det här att det har blivit en liten ökning i antal bolag på börsen som satt scope 3 mål om halvering på bara ett år. Kollar man till antalet så kan det vara lite mer intressant också. Antalet bolag har ökat med ungefär 20 stycken, 20-25 stycken på ett år. Och det är 12 stycken bolag från, som har fått grönt ljus 2022 jämfört med 2021. Vi kan ta sammanfattningsvis så ser vi att 3 gånger fler bolag sätter klimatmål. Vilket är en väldigt stor ökning på bara 2 år och är ett väldigt glädjande resultat som vi ser i årets undersökning. Vi ser att intresset för scope 3 ökar. Bolagen sätter mer mål längs hela värdekedjan. Science Based Target Initiative ökar. Vetenskapsbaserade mål ökar därmed. Så sammanfattningsvis ser vi det här resultatet i ambitionsindex som väldigt positivt. Och vi tror troligtvis att det kommer öka de kommande åren också. Vilket är jätteroligt. Tack. Tack Malin och Caroline. Oerhört spännande. Och det går ju helt enkelt från 1 av 5 bolag till 1 av 3. Nej, från 1 av 5 till 3 av 5 bolag som faktiskt sätter mål. Och det är ju en fantastisk siffra. Och också bara säga det att vi såg ju i Science Based Target, vi kollade hur många företag som inte hade fått grönt ljus nu som ändå ligger inne med ansökan på Science Based Target. Det är 18 företag. Så det betyder ju att om de går igenom så kommer det vara betydligt många fler som kommer att ha halveringsmål nästa gång vi gör den här undersökningen. Och det är såklart så att det finns andra företag som inte sätter Science Based Target-mål utan gör det utanför det ramverket, och det är ju lika bra det, så att det också tillkommer företag där. Så hela trenden är otroligt positiv. Företag sätter mer ambitiösa klimatmål än vad vi kan se att man måste göra, och det är också så att det är väldigt tydligt att se att klimatfrågan är i näringslivet för att stanna. Vi kan ta nästa bild. Vi kommer att ha en föredragsdiskussion med Fredrik Nilsén, Head of Group of Sustainability från Swedbank, och Maria Sandell, hållbarhetschef på JM, och Elisabeth Stadler, miljöchef på PEAB. God morgon! Fredrik, Maria och Elisabeth. God morgon, god morgon. God morgon, god morgon. God morgon. Härligt att se er denna ala morgon. Ja, men vad säger ni om rapportens resultat? Det är ändå lite rafflande att vi går från 1 av 5 företag för 2 år sedan till 3 av 5 företag som sätter halveringsmål. Vad säger du, Fredrik? Ja, men det är härligt. Det är lite bra nyheter, tycker jag. Jag tycker världen är lite upp och ner just nu. Det känns som vi lever i någon form av dålig Bondfilm faktiskt. Men jag tänker så här, det är skönt att se den här trenden. Och som du säger, Nina, fullt eko på den frågan här för att stanna.
Men min reflektion är väl att fler behöver göra mer, och framförallt då så en sak är att sätta mål, en annan sak är att leverera på dessa planer. Så det tror jag liksom, vi behöver få till ett skifte där då. Sen tycker jag att det är väldigt bra att vi har breddat undersökningen till scope 3, då det är så materiella utsläpp i scope 3. Och där känner väl vi att men det är fler företag som behöver rapportera mer och behöver rapportera mer ut, vad ska jag säga, output eller resultat. Så skönt, men wow, det här är ju starten. Ja, härligt. Elisabeth Stadler på P, vad säger du av rapportens resultat? Ja, men det är ju superhärligt att se att det är allt fler bolag som har insett nödvändigheten av att rapportera scope 3 och har satt målsättningar kring det. Det handlar ju om klimatpåverkan för köpta produkter och tjänster och också från sålda produkter och tjänster. Och det är ju faktiskt ofta där som den stora påverkan ligger. Så att den delen är ju superviktig att inkludera. Mm. Tack. Och Maria Sandell, JM, vad säger du om rapportens resultat? Men jag tycker det är otroligt glädjande att se att det är näringslivet som tar täten här och verkligen sätter ambitiösa mål, och att väldigt många och att en ökande andel i scope 1 och 2, men det är tydligt också att allt fler faktiskt behöver sätta mål i scope 3 och rapportera och leverera, för det är ju där den stora miljöbelastningen ligger för många bolag. Så det ser jag ju framför mig framöver. Men Maria, vad tror du att det här kan betyda för Sveriges klimatmål eller Sveriges klimatarbete? Nu levereras ju budgeten idag och sådär, men vad kan det betyda att näringslivet faktiskt sätter tuffa klimatmål? Nej, men jag tror det är oerhört viktigt att näringslivet fortsatt ligger på det här. Jag håller med Fredriks bild om att det är många negativa rapporter som duggar in, och då är det viktigt att vi fortsatt håller tempot och driver på det här. Och även gentemot politiken, att näringslivet faktiskt står stadigt och är väldigt ambitiösa i sitt klimatarbete. Det tror jag är oerhört viktigt oavsett vilken regering vi har. Elisabeth, vad säger du? Vad signalerar detta? Jag tänker också att stora aktörer som står för en väsentlig del av klimatpåverkan behöver ju också, de har ju betydande möjlighet att påverka. Vi är en av dem. Och därför är det nödvändigt att vi tar ansvar och är med och driver förändringen. Mm. Vi vill ju vara en förebild som bidrar till att sätta benchmark och att fler företag hakar på samma resa. Vad säger du, tack Elisabeth, vad säger du Fredrik? Vad skickar det här för signaler att näringslivet dundrar på med målen? Och skickar det för signaler? Att vi vill, tänker jag. Att det här inte är någon... Det här är ju, klimatomställningen är ju vår tids stora utmaning. Och det är ju kanske en samhällsförändring som är minst lika stor som... som efter andra världskriget säkerligen. Vi kommer att göra så otroligt mycket med samhället, och vägen framåt för bolagen här, det är ju att spela offensivt. Spelar man offensivt så vinner man, och då klarar man av att kombinera goda affärer och lönsamma affärer med hållbar tillväxt då. Så det är det beskedet jag tycker man kan tolka ut här. Och det jag hörde dig säga också, Fredrik, det är ju faktiskt att det bidrar till att stärka svensk konkurrenskraft. Tveklöst. Tveklöst. Nej, men det är all utveckling. Och jag menar, en bank är en bank. En bank är inte ett stålbolag eller ett fastighetsbolag eller ett producerande bolag på det sättet. Vi är ju någon form av lim, eller om man kallar det möjliggöra i samhället, för kapitalanskaffning och liknande. Och för oss så pågår det ju en transparensrevolution. Helt plötsligt ska ju det finansiella systemet kunna förklara vad effekten blir av att låna ut ytterligare en krona. Och det är någonting väldigt bra, men det innebär ju också att underliggande företag behöver också kunna förklara både positiva och negativa effekter som kommer utifrån deras affär. Och där är vi ju inte framme. Men det är ju att sätta mål är ett steg på vägen. Precis. Och då om vi börjar med att titta på Peab och Elisabeth. Ni är ju lite av en bubblare. Ni gick, jag kommer inte ihåg om det var från gult till grönt i alla fall, men ni har gjort en resa. Hur ser era klimatmål ut nu? Ni har ju fått grönt ljus. Vad har ni för klimatmål?
Dels har vi satt upp ett långsiktigt mål om klimatneutralitet till 2045. Och sen har vi dessutom då satt upp mål till 2030. Vi vill reducera koldioxidintensiteten med 60% inom skop 1 och 2, som jag är köpta bränslen och annan energi som vi använder i vår egen verksamhet. Och halvera koldioxidintensiteten för de insatsvaror och köpta tjänster som genererar de mest betydande utsläppen inom skop 3. För oss handlar det om cement, betong, stål till exempel. Och vad är bakgrunden till att ni har satt just de här målen? Vi har satt våra mål med utgångspunkt ifrån vad vetenskapen säger krävs för att vi ska förhindra en temperaturökning som får dramatiskt negativa effekter. Mm. Så det har varit utgångspunkten när vi har funderat över målnivån. Mm. Och vi vill ju också vara med och bidra till att begränsa klimatförändringarna men också hjälpa våra kunder att nå sina mål inom det här området genom de produkter och tjänster som vi är med och utvecklar och erbjuder då. Vi har ju till exempel Meriten som är vårt slaggbaserade bindemedel som kan ersätta cement i betongen. Och det gör stor skillnad på klimatavtrycken. Vi har vår ekoballast som är cirkulärt. Sådana delar. Nu ser vi ju att byggbolagen i Sverige ligger långt framme generellt sett. Men om man tittar utomlands, har du någon spaning om, är det här som ni gör kopierbart? Kan andra byggbolag göra samma resa som ni gör? Det skulle jag absolut säga att de kan. Det är kanske lite olika tidsperspektiv om man tittar globalt. Men jag tänker att alla företag, oavsett storlek och så, har möjlighet att reducera klimatpåverkan. Mm. Det gäller ju att börja med att ta reda på var den betydande påverkan finns någonstans och starta arbetet där. Tack Elisabeth. Maria, JM, ni har ju haft klimatmål under en lång tid. Vad har ni för mål? Vi har satt målet att ha utsläpp nära noll till 2030, både skop 1, 2 och 3. Så både vår egen verksamhet och det vi köper in och det vi sen säljer vidare ska vara nära noll till 2030. Mm. Och med nära noll menar vi att vi ska reducera i vår egen verksamhet och produktion utan att kompensera i så stor utsträckning som bara möjligt. Och vi siktar på att komma ner till 85% minskade utsläpp till 2030. Och kompensera, menar du klimatkompensera, inte klimatkompensera i första hand? Nej, precis. Nej. Vi satsar på att inte klimatkompensera. Nej. Och vad är bakgrunden till att ni har satt målen? Ja, men dels så är det, för oss är skop 3 en så stor viktig del av våra utsläpp. Så att de måste vi ju få in i målsättningen om det ska bli relevant överhuvudtaget. Och mäta och följa upp. För det är det som vi gör egentligen där vi har den stora påverkan. Vilka men är det skop 3-utsläpp? Ja, men det är precis som Elisabeth sa, det är mycket material som vi använder för att producera bostäder. Så betong och stål och olika insatsvaror. Men sen också, framförallt betong och stål skulle jag säga. Och vad är din spaning, Maria? Jag vet att du ska på någon internationell konferens snart och så här. Hur är det? Hur är det liksom? Är det kopierbart? Vad är ditt perspektiv på det? För vi ligger långt framme med byggbolagen, uppfattar jag, i Sverige. Jo, men jag håller med dig om det. Att liksom våra svenska byggbolag och nordiska byggbolag ligger långt framme. Och för våran del så tror jag att liksom, det är i stort sett samma material som vi behöver ställa om till och samma metoder som vi behöver utveckla. Så på det sättet så är det väl kopierbart. Sen har vi en fördel av att vi bygger i egen regi, vi har egen personal och vi har ett strukturerat arbetssätt. Så vi kan ganska lätt skala upp när vi inför förbättringar för hela vår produktion i hela Norden. Och det kanske är en väldigt bra sits som vi sitter på om man ser hur vi ska implementera förbättringarna. Men absolut, jag tror att liksom många bolag tittar på liknande material och liknande transformationer. Intressant. Fredrik, du sitter ju på finansieringssidan. Vad har ni för klimatmål? Ja, utgångspunkten i vårt arbete har också varit vetenskapen ur det perspektivet. Och vi anslöt oss till Net Zero Banking Alliance, vilket är en internationell stor rörelse skulle jag kunna säga som siktar på senast 2050 kort och gott. Men man kan väl säga att det finns tre hinkar. Första hinken handlar om våra operationella utsläpp. Och de
de är inte jättestora, men de drivs framförallt av resande och de fastigheter vi sitter i och liknande, och där har vi en 60% minskning till 2030 som gäller. Tittar vi på investeringarna så har vi sagt att senast 2025 så ska de bolag vi investerar i via Swedbank Robur då, de ska ha planer i linje med Parisavtalets 1,5-graders mål, och senast 2040 ska de planerna vara realiserade. Och sen då sista hinken är ju finansiering. De finansierade utsläpp vi gör. Och där står vi faktiskt just nu precis på kanten och lanserar våra 2030-mål. Så jag kan inte prata om dem just nu, men jag kan väl bara säga att det är inte busenkelt, givet att man behöver ha trovärdig data och rapportering från bolag. Och även om man då jobba med de största liksom, materiella sektorerna och liknande då, så är det en utmaning att hitta trovärdig data. Men det betyder ju inte att man kan vänta, tror vi, utan man behöver sätta ut skorna och visa på riktningen. Ja. Och sen så får vi jobba med alla de här grundläggande färdigheterna kontinuerligt framöver. Så vi är på gång. Ja. Men alla ni som sitter i den sektor som egentligen är beroende av att andra företag sätter mål och gör reella, verkliga minskningar. Vad är utmaningen i detta? Det finns väl jättemånga utmaningar, men en sak är ju att bankerna och det finansiella systemets roll skiftar ju lite här. Vi har kanske haft en historia där vi var en del av anledningen till att det blev knas i ekonomin kring finanskrisen. Men i det här läget så är vi ju en möjliggörare. Och då har vi ju ett ansvar för vår egen skull, för samhällets skull, för kundernas skull, att proaktivt ta upp de här dialogerna med bolag. Och då kan man ju tycka från bolagens sida, varför ska ni bry er om det? Ja, men någonstans så visar vi på riktningen att hit måste vi ta oss. Tillsammans kan vi göra det här. Och ställer även låneparametrar i den riktningen, så kan vi ha en påverkan. Påverkan kommer alltid vara indirekt, men den kommer ändå kunna bidra till ett momentum hos de underliggande bolagen. Så jag bedömer att finanssektorn har en avgörande roll att bidra i detta. Hur, om du gör en utblick om ambitionen inom finanssektorn när det gäller att sätta ambitiösa klimatmål, hur ser det ut? Ja, men jag tror att Net Zero Banking Alliance och också sammanslutningen, inte bara då banker emellan utan även investerare och försäkringsbolag och de som äger tillgångar och liknande, det som kallas GFANS, det är ju stort, inkluderar väldigt många och en enorm mängd kapital. Så ambitionsnivån skulle jag nog säga så här, ja men det är nog inte helt knasigt. Men sen så handlar det om leverans. Och jag ser senaste månaderna så upplever jag att den amerikanska fossillobbyn har ju vaknat också. Och där finns det någonting i vissa delstater som heter Fair Access Laws till exempel. Och då får man inte diskriminera något bolag i någon bransch. Och då ser jag ju att det finns enskilda delstater som ställer då rätt skarpa utfästelser mot enskilda banker, inte bara i USA utan även internationella aktörer, om att FN faktiskt inte ska diktera framtiden ur det här perspektivet. Så målen i sig och strategierna för att nå målen ifrågasätts från många håll också då. Så det är ju leveransen som kvarstår. Bra. Om vi bara tittar lite på, idag så släpps ju innan dess, utmaningarna som ni står inför på JM, vad är det för någonting för att kunna lyckas? Ja, men jag tror att vi, precis som flera andra i våran bransch, står inför utmaningen att vi behöver snabba på den här omställningen och utveckla nya material och metoder för en byggverksamhet som vi också måste vara säkra på att de håller över lång tid. För det bästa vi kan göra är ju egentligen att låta bostäderna fungera under lång tid, så att de utsläpp som vi faktiskt ändå har under produktionen kommer till nytta under lång tid. Att hitta de här bra materialen, att driva på utvecklingen och forskningen i de här, och det måste ske ganska snabbt. Så det är tidsperspektivet som är avgörande.
Och sen är det ju då nya samarbeten, nya sätt att jobba. Så det är en snabb omställning av en ganska traditionell bransch skulle jag säga. Mm. Och det är ju sig utmanande men väldigt, väldigt spännande och roligt att vara del av. Eftersom byggandet och samhällsbyggandet och hur vi lever och bor är så pass stor del av både människors vardag men också en stor del av de nationella utsläppen. Mm. Elisabeth, känner du igen utmaningarna? Absolut, helt klart är det så. Jag tänker också att en av utmaningarna för att få till förändring, det är ju också att skapa långsiktiga, stabila spelregler som gör att företagen vågar investera. Mm. Det behöver vara mycket längre än en mandatperiod fram. Det är min nästa fråga egentligen. Det är, vad vill du se från politiken och man kommer in på det? Långsiktiga spelregler, ursäkta Elisabeth, fortsätt gärna. Ja, nej men det hänger ju såklart ihop, utmaningen hänger ihop med vad vi behöver för förutsättningar liksom. Vi behöver ju också, vi vill gärna se tuffare krav från beställarna som gör att vi kan driva på den här utvecklingen tillsammans och uppnå bådas mål. Också med tydlig uppföljning av leveranserna så att man säkerställer att man... Så du skickar en signal både till offentliga sektorn och de som handlar upp här nu att ställ tuffare krav? Absolut. Det vill vi ha. Det driver på utvecklingen på ett jättepositivt sätt. Mm. Och sen precis som Maria lyfte så kommer vi behöva nya samarbetsformer. Om man tittar, vi behöver gå till exempel mot mer cirkulära materialflöden. Och där ser jag att det krävs helt annan typ av samverkan mellan olika aktörer än vad vi har sett historiskt. Mm. Både inom branschen men också tvärsektoriellt med andra branscher för att hitta och ta vara på råvaror som återfinns i olika branscher då, som någon annan kan nyttiggöra. Och här behöver ju regelverket kring avfall och biprodukter och sånt utvecklas. Det underlättar inte riktigt processen idag. Och jag tror också att vi behöver sätta fokus på användning av återvunna råvara så att det faktiskt kommer in i kretsloppen igen. Vi är rätt så grymma på att källsortera idag, men det hjälper inte om ingen tar vara på det som vi utsorterar. Nej. Precis. Och sen precis som Fredrik sa, det här med att mäta och följa upp sitt utfall och resultat och kunna liksom värdera hur det går för oss, det är en stor utmaning idag, särskilt inom skop 3. Så vi har börjat jobba mycket med att få igång digitaliseringen av den här insamlingen av data för att ha bättre data för uppföljning. Vi driver ett projekt i branschsamverkan och internt arbete också. Och vi behöver också mer standard för hur man ska räkna på saker så att det blir jämförbart. För det där är ju också en utmaning, jämförbarheten. Och det kan slå ganska orättvist om man inte har koll på vad de här siffrorna innehåller. Så att det kräver kompetens från alla håll för att man ska kunna nyttja och utvärdera siffrorna på rätt. Elisabeth, du har en lång lista. Ja. Jag tänkte så här, att man ändå lyckas göra någonting är ju ändå fantastiskt i den här tiden när man ändå ser att listan är lång på vad som gör att man ändå skulle kunna skynda på utvecklingen ännu mera. Absolut. Och jag är säker på att Maria, vill du fylla på någonting på den här listan? Nej, men jag håller med. Ja, jag håller med om att vi behöver långsiktighet och det gäller ju liksom både i regelverk men också i investeringar och i försörjningen med materialtillgång och att vi liksom, för det är ju ganska stora investeringar för företagen så då behövs det långsiktiga beslut såväl när det gäller drivmedel som material, skogsråvaror eller betong för den delen också som också är en känslig produkt och om vi ska ställa om produktionen av betong så tror jag ändå att vi behöver ha en långsiktig attityd och inställning till det. Så att jag håller helt med om att långsiktigheten är viktig och det här cirkulära, där tycker jag vi har bara precis börjat i att skapa en marknad för cirkulära flöden och material och det behöver liksom en push för att bygga ut det här så att vi får till en kommersiell gångbar marknad där det blir lätt att för köpare och säljare att hitta varandra framöver. Mm. Jag kommer fråga en sista fråga vad ni önskar konkret från budgeten så ni kan fundera på det, Elisabeth och Maria. Men Fredrik, om man bara tittar på, vad önskar du från politiken för att ni ska kunna skynda på er utveckling och minska utsläppen snabbare?
Men någonstans så tror jag nog ändå jag får ta utgångspunkt. Det är ju fin sång här som kommer, tycker jag, från Elisabeth i termer av liksom förbättrat arbete, att faktiskt förstå effekt och liknande. Men jag tror att här bör politiken också titta på sina regleringsbrev ner till sina myndigheter. För myndigheterna bör, bedömer jag, få utökade mandat att försörja även finanssektorn med data i termer av hur både underliggande tillgångar, ja, framförallt tillgångar kanske då presterar. Mm. Och det finns ingen anledning nu att alla banker eller finansiella institut ska bygga sina egna versioner av sanningen i termer av hur saker och ting... Alltså, det är fortfarande huggsexa om vad som är hållbart där ute. Mm. Det är fortfarande huggsexa om vilken som blir den standarden som kommer att gälla. Och ur det perspektivet då bygga dataförsörjning på detta. Så jag tror liksom att det vi behöver, det är till exempel till Boverket ett utökat mandat att försörja finanssektorn med fastighetsrelaterad information. Det är en sån konkret sak. Det andra kan man väl säga att det finns en potential fortfarande, även om fastighetssektorn i Sverige har gjort en otrolig resa, så finns det en sån stor potential kring en grön energiomställning i fastighetssektorn. Det ser vi ju inte minst nu när det börjar bli lite dyrt. Pengar räknas, helt plötsligt så går konsumtionsmönstret åt rätt håll då, som vi ser från Svenska kraftnät i september med 18%. Det är helt otroligt, tycker jag. Men då visar det också vad viktigt det är med prissättning. Och då tänker jag att politiker, inte bara här i Sverige utan även förhoppningsvis nere i Egypten nu, men ta chansen och driva på om att sätta ett pris på koldioxid på riktigt. Mm. Det spelar roll på riktigt när det visar sig i planboken. Mm. Även bra att vi lyfter just det. Och vi från Haga-initiativet har ju ibland medverkat till det här, faktiskt ett av de stora globala initiativen, Coal on Carbon, som handlar just om prissättning på koldioxid från olika länder, som faktiskt är en uppbackning från kapitalet, en fjärdedel av företaget i världens kapital, vilket är otroligt. Så det visar hur otroligt viktigt det är just med prissättning för att lyckas med investeringarna. Ja, man kan nog säga så här lite krass, så tror jag inte det är mycket mer än kanske 4% av de priser som i dagsläget sätts världen över, som kanske då är linjerade med med Parisavtalet. Så det är, potentialen är enorm där, även om det är flera procent som faktiskt har något pris. Men det betyder inte att det är tillräckligt bra pris. Nej, men precis. De brukar säga 20% har ett pris, medan 4-5, precis som du var inne på, har ett effektivt pris. Men om ni bara skulle önska en enda grej här nu, som nu har ju budgeten släppts klockan 8 nu när vi har suttit här och pratat. Men vi har ju sett lite vad som har kommit under hand. Det har kommit debattartiklar och utspel och så vidare. Men om ni fick önska en grej, det kanske finns med i budgeten eller kanske inte finns med. Vad är det absolut viktigt? En enda grej som är, det var toppen på min favoritlista. Den här grejen ville vi ha för att vi skulle lyckas. Vad är det, Elisabeth? Det finns ju många saker att önska. Men jag väljer en. Och då tänker jag långsiktigt. Och då tänker jag att man behöver påbörja den här investeringen i utbyggnaden av eltillgången för att möjliggöra elektrifiering framåt. Den kommer vara avgörande för att vi ska kunna uppnå klimatneutralitet. Och den måste man påbörja nu och jobba med hela tiden för att komma i mål med den. Så den lyfter jag. Elen, Fredrik? Ja, jag lyfter den också då, men ja, såklart alla energislag måste ha tryck. Men jag säger så här att det finns ju också en möjlighet att frigöra en massa redan använd energi genom fortsatt energiomställning i fastigheterna. Mm, toppen. Så mer möjliggöra den omställningen då. Bra. Maria? Ni snodde min största käpphäst är liksom utbyggnaden av elnätet, men då får jag väl välja omställningen av material- och råvaruförsörjningen, att hjälpa till där, att snabba på den genom tillståndsprocesser och genom satsningar på ny innovation när det gäller råvaruförsörjningen. Peab, Swedbank och JM, grattis att ni blivit gröna i undersökningen. Elisabeth, Fredrik och Maria, tack för att ni var med och delade era tankar nu på morgonen. Tack. Ni ser inte applåderna, men ni får min så här. Så, tusen tack.
Och då så växlar vi över från Elisabeth Maria och Fredrik till Åsa Persson. Och nu ska vi se här, vi kan ta bort bilderna där så att jag ser Åsa i helbild. God morgon Åsa. God morgon. Ja, du är forskningschef på Stockholm Environment Institute. Syns i debatten och det är jättepositivt. Du lyfter oftast fram både forskningsperspektiv och möjligheter. Det är kul att höra. Men vad säger du om resultatet i den här rapporten? Det piggar upp. Det ger en väldigt bra känsla. Jag menar, vi forskare brukar inte försöka blanda in känslor för mycket. Men jag tycker faktiskt att det har varit ganska exceptionellt i år med många dystra budskap från forskningen och också när vi tittar på vad händer inom den här internationella politiken och nu inför COP27 i Egypten. Du nämnde ju också Nina att de här rapporterna duggar tätt och Stockholm Environment Institute, vi brukar medverka i några av de här FN-rapporterna. Och där ser vi ju tyvärr att när vi lägger ihop alla länders klimatplaner, NDC-erna, så landar vi på ökade utsläpp till 2030. En ökning med ungefär 10% då, istället för den här halveringen då, som ni har tittat på i den här rapporten. Så att, jag tycker att det är många av den här typen av samtal, paneler, så pratar vi om näringslivets ledarskap. Lite så här, ibland lite diffust, men jag tycker att den här rapporten är superviktig. Den sätter siffror på det. Och vi kan liksom verkligen jämföra, se väldigt konkret, vem har ledarskapet? Så att det tycker jag var väldigt positivt att höra. Jättespännande att höra företagens här mer konkreta mål och planer. Sen tycker jag väl också att det är väldigt välkommet nu i tider av kris. Om vi säger energikris, inflation. Att företagen fortfarande tuffar på och vi ser den här snabba ökningen i hur många företag som sätter klimatmål. Det var också väldigt positivt att vi såg samma tendens under pandemin när man verkligen kunde känna då att världens regeringar, de stannar upp lite grann, prioriterar om, det är en stor osäkerhet och då skickar det en otroligt viktig signal att näringslivet, de tittar långsiktigt och de förstår att klimatkrisen är här för att stanna helt enkelt och vi måste arbeta med omställningen väldigt medvetet och långsiktigt. Och till sist då här med scope 3 också jätteintressant, kanske lite inte lika snabb ökning, det är svårare, men där tycker jag en parallell också när vi tittar på den internationella politiken är ju det här med ett delat ansvar och samarbete. Där handlar det ofta om frågor kring klimatfinansiering och hur kan rika länder som Sverige stötta fattigare länder då? Men jag tycker grundbudskapet är liksom att man behöver se bortom sin egen direkta verksamhet och arbeta gemensamt. Mm. Och sen nu är det ju så att under COP:en har ju kommit rapporter som visar, som vi pratade om nyss, att vi kommer inte klara 1,5-gradersmålet utan det traskar långt ovanför det med de medicinerna och de inlämnade åtaganden som finns, vilket är oerhört, oerhört sorgligt. Samtidigt så vet vi ju att vi förhåller oss till 1,5-gradersmålet i Haga-initiativet. Det är därför vi ställer frågor till företagen. För 2 veckor sedan släppte vi en rapport om de stora utsläpparna och deras klimatmål. För att se hur det går, men också liksom tala om att vi tycker att 1,5-gradersmålet är viktigt. Det är liksom en signal från vår sida. Vad tänker du kring att vi faktiskt inte når 1,5-gradersmålet, men vikten av att företag sätter 1,5-gradersmål i sin planering? Ja, det är en intressant filosofisk fråga tycker jag, som har själv forskat lite grann kring just styrning, alltså politisk styrning då mera. Man ska ju vara medveten, alltså mål är ju jätteviktigt. Och man tittar på vilken otrolig impact det här 1,5-gradersmålet har haft, inklusive på näringslivet och de här initiativen, science-based target, så är det helt klart varit väldigt viktigt. Men man ska vara medveten om att det är lättare inom politiken ändå att sätta mål än att besluta om styrmedel och åtgärder. Det är då du liksom tar kostnaderna, det är då det uppstår fördelningsproblem, hur ska man prioritera olika grupper och politiska mål så att säga mot varandra. Så att min personliga syn har väl alltid varit att
ja, det är viktigt att prata om mål, men ännu mer viktigt med styrmedel, åtgärder, leverans, vilket jag tyckte jag hörde väldigt tydligt från panelen här. Sen tycker jag, om vi tittar på vetenskapen, den visar ju just hur viktigt det är att satsa på 1,5 grader istället för 2 grader. Det gör liksom stor skillnad på hur världens ekosystem och samhällen och människor kommer påverkas. Mm. Men IPCC är också väldigt tydlig att det liksom varje tiondels grad spelar roll. Så att nu, ja, vi ligger på 1,2 grader, 1,5 grad ser allt mer osannolikt ut att lyckas med. Så är det jätteviktigt att då är näst bäst i, så att säga, 1,6 grader. Det är inte liksom att man gör om alla planer och accepterar att vi hamnat på 2 eller 3 graders uppvärmning. Det är ju helt fel slutsats att dra. Så att företagen bör planera för att ha höga ambitioner, och istället för att man planerar för ett 2-graders samhälle planerar man fortfarande för 1,5-graders målet och lägger planer och strategier så att man Ja, absolut. Jag kan också känna, ibland finns det en övertro att, alltså, jag menar, hur kalibrerar vi våra styrmedel och åtgärder efter målen? Jag tror inte alltid det är så stor skillnad, liksom, att blir det 1,5 grad eller 2 grader. Vi pratar om otroliga samhällstransformationer och förändringar här, så att jag tycker, som sagt, det vore fel slutsats att dra, att gå hem och omkalibrera eller tänka ambition. Det tror jag inte är varken lönsamt eller... Ja. Vi har den här rapporten som vi strax lägger ut på hemsidan. Den är faktiskt en engelsk summary, så att en engelsk sammanfattning, för att man får gärna sprida den. Men sett i ett COP-sammanhang, avslutningsvis, vi går på övertid här. Vad du sa det inledningsvis, vad betyder den här signalen av att näringslivet sätter det här trycket i, om man tittar nu på COP 27? Ja, men en jätteviktig positiv signal, just att ingjuta förtroende, att även om det liksom ser ut som att det råder tvekan om vikten av klimatomställning liksom, i den här förhandlingen mellan världens regeringar, så är näringslivet i Sverige här då verkligen på gång och kör på. Så att ingjuta förtroende, inspiration skulle jag säga, och också visa tydligt att man tar ansvar. För det tror jag är, nu har vi pratat om mål och målsättningar i ganska många år, sedan Parisavtalet egentligen. Det är nästan ett olympiskt spel i vem kan sätta högst mål. Men vi behöver verkligen skifta om nu till leverans, ansvarsutkrävande. Och där tror jag det var väldigt intressant att höra också om de här problemen med data. Min prediction här inför nästa år, för nästa år ska vi göra en global stocktake inom FNs klimatkonvention och försöka liksom utvärdera hur allting går. Där tror jag vi kommer att få se mycket innovation kring just hur kan vi mäta, utvärdera, visualisera hur det går. Och där är verkligen välkommet också att näringslivet, så att säga, steppar upp och rapporterar själva, bidrar till index. Och jag hoppas att vi kan få se ett resultatindex från Haga-initiativet nästa år. Vad spännande. Spännande, Åsa. Tack för det. Tack Åsa Persson, forskningschef, Stockholm Environment Institute, för dina tankar som du delade här på morgonen. Jag vill bara säga att den här rapporten ligger uppe på Hagas hemsida inom kort, om den inte gör det just nu, jag kan inte se det. Och jag vill skicka ett jättetack till alla företagen, 128 företag som har medverkat i den här rapporten. Stort varmt tack för er medverkan och stort tack för det arbete ni gör, att ni sätter halveringsmål. Och ni företag som har hamnat på den svarta, röda, gula listan. Jag vet att många av de företagen som är med där faktiskt håller på att sätta mål som gör att det här faktiskt kommer att förändras. Den dagen vi har, förhoppningsvis nästa år, 100% gröna företag, då lägger vi ner den här undersökningen. Då börjar vi undersöka de medelstora och mindre bolagen. Så vet ni det. Tusen tack för er medverkan allihopa. Idag hoppas ni alla får en bra dag. Ha det bra.